Hej och välkomna till Fornells RC. Jag lovade mig själv förra säsongen, utesäsongen, att jag ska ta tag i min bil direkt. Och fixa till den och tvätta av den och sådär. Det gjorde jag inte, kan man säga. Den ser ut så här. För jäklig helt enkelt. Jag kommer göra en grundlig renovering på den här. Det är en Mugen MBX 7. Även om det inte ser ut så nu, så är det det. Det är en gammal MBX 7 och vissa delar är R-delar. Den har ett par år på nacken, den här bilen, men för mig funkar den faktiskt bra. Ja, det är inte bilens fel att jag inte gör bättre ifrån mig, om man säger så. Tills i år så kommer jag köra Proline-fälgar som jag har köpt på Autopartner. Jag kommer köra Aka iBeam. Och de här har jag ett par uppsättningar av faktiskt från förra säsongen, så jag kommer köra dem. Jag tycker de funkar bra på våran bana i Västervik här. Jag kommer köra i år ett batteri från Autopartner Jens Ace Bashing-serien. Och jag ska testa de här batterierna. Jag tror att de kommer funka alldeles ypperligt för mig. Det är bara 50C, men som sagt, det är inte riktigt där begränsningen sitter för mig, utan jag tror att det kommer vara fullt tillräckligt. 5500 mAh, 4S då såklart, och 50C. Ny kaross kommer det bli. Fräscha till lite. Elen kommer fortsatt vara Hobbywing XR8 Plus. Och en Hobbywing-motor, sensorbaserat såklart. Jag fortsätter med min Sanwa M17. Otroligt bra radio, tycker jag. Jag gillar den jättemycket. Så ser det ut. Jag kommer väl filma lite grann under resans gång, så att säga. Det här projektet. Det blir lite annorlunda mot alla mina arma projekt jag brukar göra. Men jag tyckte att det var dags att ta tag i den här innan jag gör någonting annat nu. Jag kommer fortsätta med mitt SRT-servo där också. Så det blir egentligen inga stora grejer på bilen. Utan det som är nytt för i år är Proline-fälgarna då. Fortsätta med Aka iBeam. Och sen de nya Jens Ace Bashing 4-cells-batterierna från Autopartner. Ja. Det var det om det. Nu ska vi ta tag och göra rent det här helt enkelt. Det kommer nog gå åt lite gästdiskmedel och någon flaska WD-40. Men vi kör. Ha det gött. Hej. Här ser ju rent bedrövligt ut. Börjar man skruva här så är det väldigt lätt hänt att man tar sönder skruvarna, eftersom det är intryckt smuts här. Då får man göra så. Jag kommer spraya på lite WD-40 här. Sen kommer jag pilla ur all smuts överallt. Så man luckrar upp smutsen innan man börjar skruva. De som är med Loctite, som sitter med aluminium på andra sidan, värmer jag alltid som vanligt. Men det är viktigt att man får ur all skräp ur de här innan man börjar. För annars är det väldigt lätt att man inte kommer ner ordentligt med huvudet och rundar den. Och då blir det massa extra jobb. Så, då har det fått ligga en stund. Och luckra upp det värsta. Tar jag en pincett. Bara och tar ur helt enkelt smutsen ur alla de här hålen innan jag skruvar loss. Så. Alla småskruvar borta. De större 2,5 millimeters där. Hörnet knäcker till lite. Det är Loctiten som släpper oftast. Det låter så där. Tar jag inte motorn, sitter ju den där. Då
De där två i styrstagen, där tar vi sen. De här kan vi ta. Där behöver vi ta ur lite till. Man känner liksom att man kommer ner ordentligt. Så. Det var faktiskt en plastskruv som lät sådär, så det behöver inte vara Loctite på alla. Nej, ni fattar konceptet. Det är bara att köra vidare. De lite längre skruvarna kör jag ju med den här istället då. Det går lite snabbare. Så. Så där, så är elen loss. Just det, den sitter där om det, ja, precis. Ja, nu har jag missat ju två skruvar där. Där. Då måste jag värma, för de sitter ju i motorfästet här. Så. Så det. Elen. Där ser ni en liten Loctite kvar där. Så. Och här kör jag ganska korta skruvar när det är upp i aluminium. Så där. Och den där sitter ju i den. Man blir så van att skruva med Armas bilar här, så den där sitter ju där. Ja. Den där ska vi nog kanske. Så där. Det är lite lättare när man får ner det i delar så här. Och den där sitter ju.
Nej just det, det sitter såna distanser där. Ja, precis, de ska vi ta bort sen. Plattan ser ändå rak och fin ut, så att jag ska bara göra rent den, så kör jag på den i år igen. Faktiskt. Spontant så ser det inte ut att vara någonting som är trasigt. Och jag minns inte heller om det var något som var trasigt. Så att jag kör nog bara en rejäl rengöring av det här. Så får den mesta gå en säsong till faktiskt. Den där låter lite. Den där vet jag, det lagret där har jag fått byta ett par gånger. Annars så ser det ut att vara helt det mesta, om ändå otroligt skitigt. Men det går ju att fixa till. Så ja. Så ser det ut. Skitigt blir det. Vi fortsätter. Det går framåt. Här är ju en liten skillnad mot exempelvis Armas bilar. På alla bra tävlingsbilar så finns det ju, istället för att det bara är ett. Nu är det ett hål här, men de här finns olika. Så man kan ställa alltså armarna på olika sätt. Upp och ner för att få olika väghållning. På olika vägegenskaper. Jag brukar köra det som står i manualen. Bara. Där får jag nog byta ut. Men det skiljer ju, just justermånen är väl det som är den stora skillnaden på en RTR-bil och en tävlingskitbil. Just att det finns så mycket olika sätt att ställa in tävlingsbilarna för att få dem att gå som man vill, helt enkelt. En RTR-bil är en inställning och det är den man får köra på. Det går liksom inte att justera så mycket. Så det är väl det som skiljer mest egentligen. Mugens bilar och Armas bilar, för att nämna dem som exempel, är väldigt lika uppbyggda. Med armarna och konstruktionen och allting påminner väldigt mycket om Armas konstruktion. Men med skillnaden att allting känns mycket, mycket mer kvalitativt och man kan ställa in det i mycket fler olika inställningsmöjligheter. Annars så är de en Arma Typhoon och en Mugen MVX-bil relativt lika, skulle jag säga. Men just inställningsmöjligheterna och sen finishen på delarna, kvaliteten på delarna är väl det som skiljer också. Men annars är de väldigt lika. Jag kommer lägga all plast här i, köra den i lite jästdiskmedel och diskborste och fixa till det. Jag byter det som är trasigt. Ja, det kommer ta en liten stund det här, men ja, så här får man göra om man är klantig som jag var i höstas och struntade i bilen, så då får man ta det nu istället. Men det var allt för idag, tänker jag. Ha det gött! Hej!